hur en människa kan göra något sånt här mot en annan människa. Jag vet, det är inte bara avsaknad av empati. Det är något mycket, mycket, mycket värre. Det som man kan tänka sig i det här fallet är ju dels en genetisk sårbarhet som då har kombinerats med en barndom där han har varit utsatt för både misshandel, fysiskt och psykiskt, förnedring, fysiska bestraffningar och så vidare. Det här har så att säga följt med honom upp i livet och han har en ganska djupgående personlighetsstörning. Och det här kommer sammantaget till uttryck i de olika handlingar som han faktiskt gör. Och han har ju ett behov av att faktiskt orsaka smärta för att han finner någon slags njutning i det. Och det är själva den sadistiska läggningen i hans personlighet. Så det kommer att vara avgörande för det här brottet. Kjell-Åke Johansson avtjänar sitt straff på anstalten Skogome utanför Göteborg. Han har vid flera tillfällen ansökt om tidsbestämt straff, men har varje gång fått avslag. Vid det senaste tillfället 2017 konstaterade man att återfallsrisken fortfarande låg på nivå 3, vilket är högst på bedömningsskalan. Alltså han om han nu har den här personlighetsstörningen så är ju inte den borta för att han har suttit, snarare tvärtom skulle jag tro att han blir ändå mer hatisk och kan göra om det igen. Det tror jag. Brotten är ju fruktansvärda. Någonstans på vägen så har det blivit gått snett. Och det är egentligen bara han själv som kanske vet i bästa fall varför det gick snett och varför det blev som det blev. Men som sagt, han var också en liten pojke en gång. Som lekte som alla andra. Det som finns i det här brottet, den långvariga misshandeln, förnedringen som sakta leder fram till död, sättet Kjell-Åke håller den här gruppen i schack med belöningar och bestraffningar, den här historien som finns bakåt i tiden där Kjell-Åke har torterat barn, det här sammantaget gör Kjell-Åke till en av de absolut värsta gärningspersoner vi har i Sverige. Han har ingenting här ute att göra. Han har förbrukat sin chans. Hur kunde han överhuvudtaget få komma ut efter att ha torterat en 10-månaders barn till döds? Jag i alla fall hoppas och önskar att han aldrig mer sätter sin fot som en fri man så han kan göra det här igen. För det tror jag att han kommer att göra. Tell me that story, darling, about myself.